Varför sa du ingenting innan för? Kan jag bara gå och kissa? Hur länge så du? Nej! Var du och kissa? Du kan väl för fan kissa i Jeans mun om det ska vara så? Om vi inte gör det här nu så kommer vi ångra oss resten av våra liv. Jag tycker inte det känns rätt. Ja men det är ju mer än rätt Fabian, det är vår jävla skyldighet. Fan det är provokation att hänga ut en Gibson i fönstret när de vet att man inte har en spänn i fickan. Man bildar inte ett rockband om man inte är beredd att dö för det man tror på. Okej, okay. På maskerna. Kom igen! Kom igen då! Alla klara? Kör! Okej, okay. Kör! Så kör vi! Håll käften, Fabian! Nu! Ja! Vänster, vänster, för fan! Vänster! Vad fan! Är du blind, eller? Helvete! Daniel! Är du blind? Va? Du men jag ser ingenting i den jävla masken! Men du missar ju med en meter! Ja, vad fan! Du kör ju helt snett, då! Håll käften, Fabian! Kolla! En rökmaskin! Fan, Daniel, sätt fart! Morgan, jag kan inte bestämma mig! Fender Gibson! Fender! Jag sjunger så sån! Men Billy Duffy, du kan inte ha en Gibson! Men hur vill du att det ska låta? Som du clashen är kallt! Jag vet inte, jag gillar båda! Mr. Jones, han har en Gibson! Johnny Marr spelar Fender! Oh, shit, jag kan inte bestämma mig! Nu ska vi komma in. Fan, ska vi komma in i bilen? Mer älskar än Morrissey. Och tyngre än AC/DC. Ja, om vi inte åker i fängelse. Fan, vilken mes du är, Fabian. Men hon tänker hoppa. Vad fan gör du? Jag måste snacka med henne. Men vad fan, vi har hela bilen full med sula instrument. Vänta, hoppa inte. Men kom igen. Det är inte värt det! Kom inte hit! Vad fan, Daniel, slutligen komma! Åk dit! Åk dit! Bro! Daniel! Är du dum i... Så... Daniel! Helvete! Käfte på mig, assa! Jag vet hur det känns! Jag har också hoppat en gång! Ifrån fönstret till höghuset där jag bodde. Om jag hade tur. Alltså vi bodde ju längst ner på bottenplan. Nej, kom inte närmare. Här är det.
Men du, kan du inte klättra över då? Så kan vi gå någonstans och prata. Nej!